There are my rockets. How the hell you would? In the button. Knee rockets. Hard. Okay. More about that. I do. Do that. Or for I to do button, man. Or for I to do button, man. Ka är det du säger för något? Om jag är tom för C4? Nej, det är jag inte. Men jag har jäkligt mycket rocket. Jag suger. Jag fucking counter-raider. Nej, jag counter-raider. Är det du som bor här eller? Men det är flott det! Men jag tror jag ska flytta ut nu. Du ska flytta ut? NEJ!